Okej, nu är vi på... Hör du mig där borta? Hör du mig där? Nej, det är svårt. Söker du samarbeta? Va? Nej, det är kört. Kört och samarbeta. Många bilar. De vill på och... På i entrén då? Det kan vara svårt att se, men den är här. Agitera. Sprida information. Protestera. Hallå, hallå. Speakers corner. Det funkar. Lite kyligt. Och så har vi en naken man. En ganska auktoritär, totalitär byggnad. Ja. Det är mycket trappor. Upphöjt. Folket. Och här är en arbetsplats. Här har vi jobbat mycket. Det var mycket jobb gjort om det bara är tankeverksamhet som var lite sämre på att skriva ner. Och jag antecknar. Ja, just det. Jag antecknar. Jättefint. Vi får rätt mycket gjort. Faktiskt. Mycket bra möte, samarbete. Ja, och jämlikt. Vi är jämlikt. Jämna par. Vi är nära. Ja. Det kan ta... Unga och gamla. Det är liksom mångfald. Det är kanske lite för mycket... för mycket kompetens kanske. Ja, men jag är 16-delars invandrare. Så att, jag är invandrare. Ja, ser du? Ja. Jag har ju massor med mångfald. Ja, jag är från Skåne. Ja, massor med parmeter. Ska vi ta den spontana platsen? Nej, det arrangerade mötet först. Ja. Nej, arrangerat möte, ja, just det. Så var det. Men, nu förflyttar vi oss till det arrangerade mötet. Som man måste ta av sig skorna på för att komma in på. Precis. Vi välkomnar japaner har vi kommit fram till. Jag kom på det spontana mötet sen. Då tar vi baren. Hej och välkomna till dagens... Budgetmöte. Budgetmöte var det, ja. Först på agendan. Att en förlust på 10 miljarder. Ja, men visst är det skönt. Absolut. Men, Vi måste renovera de här stolarna, tror jag faktiskt. Det har vi inte pengar till. Men vi har investerat i hållbarhet. Det har vi. Ja, så att... Det har vi. Vi har tagit ett tungt ansvar. Det har en stor plats. Och de andra kan vi slippa liksom. De som sitter fram i bussen. Ja. Vi har det bra. Vi är högerbys. Okej. Spontana möten då. I baren. Det kan man, i korridoren liksom när bussen svänger så går man emot någon liksom. Men tjena. Det här händer. Det är ofta här. Vi har en lite svag doft av otrevligheter här i vårt spontanmöte. Är det ekologiskt? Ja. Det är ekologiskt doft. Allt som kommer in måste ut. Ja. Så nu har vi redan ett samtalsämne här. Ja, och sen ska Om du svänger det så håll tag i. Energidrink, någon. Oj, ja. Ja, det är det som samlar oss här. Clubmate. Okej. Okay. Sippigt.